Yttervinkelsatsen. Välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agriam. Den här är tredje avsnittet då i kapitel 3.1 som är obligatoriskt i er kurs i matematik 2. Den heter Yttervinkelsatsen. Men innan jag går vidare så jag skulle visa vad vi har gått igenom förra gången. Till exempel den här. Vi har gått igenom sidovinklar. Här har vi gått igenom. Vertikalvinklar. Saxenmetoden om ni har kollat på det. Och vi har alternativvinklar. Alltså den vinkel och den där vinkel. Vi har gått igenom beviset av vinkelsumman i en triangel är 180. Det har vi gått igenom. Och vi gav några exempel då om den här geometri och bevis. Så vi ska fortsätta på det hållet. Att vi ska bevisa yttervinkelsatsen. Vad säger yttervinkelsatsen? Den säger så här. Summan av två vinklar i en triangel är lika med yttervinkeln vid det tredje hörnet. Y är lika med U plus V. Vi har bevisat förut att U plus V plus X är lika med 180 grader. Vad har vi för motivation på den? Okay. Motivationen är vinkelsumma i en triangel är 180 grader. Det har vi bevisat förut i mina andra genomgångar då. Och sen säger vi så här. Vinkel x och y, summan av den, är också 180. Vad har vi för bevis? Den här plus den där också 180. Varför det? Därför den är rak vinkel. Du kan använda även att de är sidovinklar. Och sidovinklar är hela tiden 180. Räk igen. Alla rätt vinkel tänkte jag igen. Rak vinkel. Okay. Så att när man använder substitutionsmetoden, de är lika 180. Det betyder att x plus y är exakt samma som y plus v plus x. Alltså de här båda är 180. Så de är lika i 180. Ja, då är det, om jag tar bort x till båda ledna då, så har jag den blir 0. Den där blir 0. Så har jag bara y är lika med u plus v. Då har vi bevisat att, om jag kan sudda bort lite där, att den här vinkeln är lika med den och den tillsammans. Kom ihåg den när vi gör den här exemplen då. Den är större så här. I figuren är lika långa sidor markerade på samma sätt. Det vill säga den här är lika lång som den där. Och sen tar vi nästa, de andra då. Hur stora är vinklarna x, y, z och u? Motivera dina påståenden. Så det är jätteviktigt att ni ska motivera. Vi ska börja med x. Så gör vi x är lika med 32 grader. Varför det? Här är motivationen. Basvinklar. Det är kanske ett ord är det. Basvinklar, ja just det. Basvinklar. De är lika. Den här är lika med den. Det betyder att den är likbent. Så här är motivationen. Basvinklar i en likbent triangel
är lika stora. Då är vi klara med det. Det vill säga, den här är lika med den och den tillsammans. Så har vi y är lika med x plus 32 grader. Vad har vi som är? Om x är 32 så har vi 32 grader plus 32 grader. Så har vi y är lika med 64 grader. Vad har vi för förklaring för det? Vår förklaring är att det är yttervinkelsatsen. Det vill säga att de där yttervinkelsatsen säger så här, att den där är som utanför triangel, och sen tittar man runt där, vinklar en triangel, är lika stor som den ute, då ytter ju heter det. Okej? Då har vi gjort x och y. Den tredje, z, kan vi göra så här. Om jag kan ta någon annan penna, så att ni ska inte bli förvirrad. Den här, den där, är lika också, det vill säga det är också en liknande triangel. Så det betyder y är lika med z är lika med. Vad blir det? 64 grader. Förklaringen till det är att basvinklar. Ni förstår va? I en likben. Likben. Triangel. Så gör jag så här. Exakt samma som jag har där. Så att jag behöver inte använda er en tid. För mycket. Det vill säga. Har vi nu. U. Plus y plus z är lika med 180. Och vår motivering är att vinkelsumma i en triangel är 180 grader. Det är vår motivation. Så att jag skriver upp u och y är 64 grader och z är likadant med 64 grader är lika med 180 grader. Så u plus 128 grader är lika med 180 grader. Så har vi minus. Om vi subtraherar 128 till båda led, 128 till båda led då. Så y är lika med 0 minus 8, det är 2. Och sen det blir 7 minus 2, 52 grader. Så, och titta gärna mina genomgångar i uppgifterna, sena uppgångar om det stopp där någonstans. Men jag skulle föredra att ni behöver inte titta hela tiden. Det är jättebra att ni gör det själva också så att ni lär er och växer er matematiska förmågor då. Så jag hoppas att ni kommer att lära någonting av det här då. Den här genomgången som jag har gjort. Och lycka till. Och vi ses till nästa då. Genomgångarna.